Hej, jag heter Kristina Ramstedt och är ordförande tillsammans med Ida Ytterström i den nybildade klubben Lumbi och Norra Hisingen. Vi tänker jobba stenhårt på den nya kampanjen med Ta dig med Lisa genom att till exempel ska vi ha möte tillsammans med båda stadsdelsdirektörer och HR-chefer där vi kommer lyfta frågan tillsammans med dem och hur de ser på det och hur de som arbetsgivare tänker att de kan hjälpa till och jobba med det. Sen tänker vi även att bjuda in till politikermöte där vi kommer också att ses och informera våra politiker kring frågan. Utöver det så tänker vi också att vi ska försöka nå ut till våra medlemmar i olika typer av forum. Vi håller på att försöka starta upp en Facebook-sida där vi också tänker att vi ska sprida den här informationen. Och vi har också en ny fin hemsida där vi tänker lägga upp information. Utöver detta så tänker vi också ha skyddsombudsträffar där vi kommer ta med oss material som våra skyddsombud kan använda sig på sina APT:n för att prata med om det lite mer på sina arbetsplatser. Det är det så som vi tänker arbeta med Ta dig med Lisa.